Oreo på er, Marabou på er. Välkomna till Luktesta. Jo, Luktesta, inte Dogge heter jag inte nu. Det är jag för. Om ni undrar varför jag hacklar mig så mycket nu, det säger jag nu i början. Varför jag hacklar mig så mycket nu, det är för att jag är just nu i puberteten och börjar få mörkare röst. Som ni har, det går lite upp och ner. Men visst inte det, vi går över och testar Marabou Oreo Sandwich. Den heter Marabou Oreo Sandwich. Nyhet, ska vi testa idag. Perfekt. Nu ska vi öppna. Nu kör vi. Oj. Och sen har jag betalat det här för mitt kort. Ni vet sådana här kort där man betalar inte pengar nu längre typ. Nej. Ooh. Nu ska ni få se. Otroligt fin. Jag kunde ha tänkt att se länge till. Nu ska se, nu är jag i rummet istället. Tänkte jag inte på. Men så här ser den ut och det är en... det här luktar som Marabou. Marabou med lite Oreo. Jag känner mer Marabou luktar. Åh, det är otroligt gott. Den här, vad är den bästa Marabou? Det är gott med lite knaper till. Att det är lite knaper till. Ja. Och sen har den där söta Marabou. Hur mycket betyg får den 1 av 5? Aktigt 4,8. Det var något som saknades. Något som saknades. Det här var gott om det här varit inte rinnande i också. Men annars 4,85. Jag rekommenderar att ni testar. Oj. Att ni testar Marabou Oreo Sandwich. Yes. Ja men det var det här luktestet. Då säger jag gilla, kommentera, prenumerera, sätt på ringklockan, dela, så missar ni alla en studio. Ha det bra. Och förlåt för alla de där reaktionerna som kommer med rösten. Hej då.